Jojo BTS och välkomna. Imorgon ska Jonna göra en nyårssminkning till sin YouTube-kanal och jag tänker att nu är det fan dags att jävlas med henne. Så jag kommer på en perfekta idén. Jag hittar nämligen den här i skåpet. Och det här är, ja, det där som är kvar av världens starkaste kryddor från tidigare prank. Så jag blandade allt i det här karet. Det är Go Chili, Carolina Reaper, ja. Världens starkaste kryddor i en och samma burk. Och jag har ju redan prankat Jonna med det här och har det i maten. Så vi vet ju hur hon reagerar när hon får det i magen helt enkelt. Men hur skulle Jonna reagera om hon får det i ögonen och näsan? Det ska vi ta reda på idag. Och här är Jonnas sminkborste, hennes favoritsminkborste. Resten är sminkborstar inne i rummet. Så jag tänkte peppra till de här så att de är extra speciella till hon ska göra sin nyårsvideo. Så glöm inte att tumma upp det här klippet. Hashtagga Team Jockeyboy så kör vi. Idag tänkte jag göra en nyårssminkning och jag tänkte använda mig av lösglitter. Helene Torsgården gjorde en glittervideo och jag blev superinspirerad så jag tänkte testa mig på det idag. Här har jag ett lösglitter från Makeup Store som är i färgen Luna och det har typ lite mermaid-aktigt glitter. Det går lite åt det blå, havsblå, gröna hållet om ni förstår. Så det tänkte jag använda mig av och jag har redan lagt på en primer, och det är den här primern, Time Bomb från The Balm. Och nu ska jag över till foundation, och det är Clarins Everlasting Foundation. Som puder tänker jag använda mitt favoritpuder från Elf, och det är transparent. Hallå, skulle inte du sminka dig? Skulle du inte göra någon smink? Det är jätteont, sluta! Men alltså, skulle inte du göra en sminkvideo? Jag skulle inte! Ja, men vad gör du här inne då? Och vad gör jag här inne? Vad gör jag här? Ja, du står och dansar. Sluta! Du cyklar! Jag har det! Är det charader? Det är charader. Du tvättar dig i ansiktet samtidigt som du cyklar. Du säger åt någon sluta samtidigt som du tvättar i ansiktet och cyklar. Du bränner i hela ansiktet, jag kan inte se någonting. Du är en person som bränner i ansiktet så du inte ser någonting. Du cyklar och dansar. Hur får jag bort det? Du undrar hur man får bort någonting. Nu springer du. Skulle du inte göra någon sminkvideo? Gör ett svullande ansikte, Jocke. Ja, men det, alltså, varför kan du inte ta din YouTube-kanal seriöst? Du börjar ju bara på saker, så gör du aldrig färdigt det. Det är bättre att göra färdig den här nyårssminkningen nu när du har börjat. Jag kan inte nu, jag är helt svullen i ansiktet, det bara brinner. Det känns som att jag brinner på riktigt i ansiktet, som att det är eld i hela mitt ansikte. Men gör någon eldig sminkning då? Typ någon typ burning face makeup. Ja, men alltså, jag förstår inte varför du doppar dina penslar i jättestark krydda. Det är ju bara jätteonödigt. Jag har inte gjort det och det vet du också. Det är bara jättekonstigt. Hur ska jag få bort det här? Det sitter i mina porer. Alltså det brinner, Jocke. Det är jättebra, det bränner ur porerna. Fattar du hur ren du kommer vara sen? Mitt ansikte kommer säkert brinna upp. Precis, jättebra. Då får du ett nytt. Nytt och fräscht ansikte. Ditt var ju ändå jättegammalt. Du såg ju ditt ansikte så ut. Det var ingenting att hurra för. Sluta. Det är bra att det växer ut ett nytt liksom. Det kan ju inte bli sämre än det som var innan. Sluta. Får se om du lättar på handduken. Nu kan det ju ändå bara bli bättre, eller hur, baby? Ja, alltså jag vet inte hur jag ska få ut i ögonen. Så, titta! Titta, nu tänker du inte på att det gör ont i ansiktet. Nu gör det ont i näsan istället, eller hur? Nej, det står ju på läppen! Ja, då gör det ont i läppen istället.